idag har vi ett impulspass. Lite korta och lite längre prologimpulser. Känner på lite fart, skidor i tunneln. De går ihop i par och så får de utmana varann. Och så kör vi två varv, ett höger, ett vänster. Försöker vi dela upp med lite olika fokus på de olika impulserna. Och så får de jobba lite man-man ute i tunneln. Det är mycket för att få till snabbheten också. Jobba teknik på skidor och passa på att använda tunneln till det arbetet. Då. Men snabbheten är i fokuset idag. Ja, du tog över drakan när vi kom in på spurten. Totalt blockerad. Men det var träning för tog det ski och överstart med träd och storm och allt möjligt. Eller vad är det? Nu har vi då kört klart våra impulser här ute. Några stavar har knäckt så vi har fått till riktigt bra utmaning på det här passet. Man-man som vi sa tidigare. Men vi har en liten krydda kvar. Då ska vi köra man-man när vi håller varandra i gummiband för att få lite extra motstånd. Ja, men det blir ett sätt att variera stimulit lite när det gäller snabbhetsjobbet. Få lite högre motstånd. Det kräver en lite annan typ av effektutveckling. Så intressant variation i stimulit. Och ni tränare, ni tycker ju om den här övningen väldigt mycket. Berätta varför ni gör det. Jag tycker det är ganska skönt. Mattias är en riktig hundmänniska så att han gillar att ha folk i koppen. Det är det senaste versionen av hundtricket. Jag tycker det är ganska skönt. Skönt. Snabbast i världen och världsrekord allt så ska man ha på här. Tack för att du kom fram. Ja. Nej. Det var enkel matematik. Jag får lägga mig platt. Jag får lägga mig platt idag med 5-0. Tänker, du måste ligga i framkant. Snart blir du i klassen. Nej, men faktiskt. Var du mer än en jag tror? Nej, jag tror det var mest. Men en, det var inte liksom så här lite grann. Jag kände det. Men det är svårt. Du kände det, men ändå. Bara när du skrattar bara, nu har jag inte gjort något. Don't chase the way, no compromise. No chance.
har varit och hoppat och badat lite grann. Kylt av oss, det är så varmt och fint här i Torsby. Så. Det är det vi har gjort. Det är perfekt eftermiddagsvila-aktivitet. Okej, 45-60 minuters jobb. Johan följer med på cykel, fångar filmmaterial och uppe på toppen står Frank. Är det så att man vill ha ett laktat, hojta och visa så finns den möjligheten också. Vi har två bussar, när vi kommer upp slänger vi ur vätskebältena så ser vi till att vi får ett bra flyt snabbt in så vi kan åka ner direkt. Och så gör vi ett jäkla bra jobb av det här passet. Kör vi! Kör! Levererade utlovad tid. Ja. Trösklar. Fina jämna trösklar. Ja. Perfekt. Så. Varenda gång vi äter Torsby så kör vi alltid i den här backen. Jag skulle säga att det är en av Sveriges finaste backar. Den är fruktansvärt bra. Den ser fruktansvärt jävla jobbig ut också. Ja, den är det. Men det är det som är meningen då. Ska du ha nå? Det ska vara jobbigt. Oskar, ska du ha? För att det ska bli bra träning. Ja, nu ska jag få skälla. Det blir sidan om så här. Fingret här. Fattar inte jobb. Är det fel? Sånt. Nej, väl. Hon ropar ut. Så. Tack. Klara. Ja, det är rätt varmt. Det känns som att det är 50 grader ute. 50 grader upp. Vi har kört klassiska intervaller uppe på Tosseberg. Det är en häftig backe, mycket höjdmeter, bra chans att diagonala mycket, bygga kapacitet. Syftet med passet är just att kunna skrapa ihop mycket effektiv tid i en ganska tuff zon. Få jobba med hela kroppen. Bra tillfälle att jobba på diagonaltekniken också om man har så mycket ihållande diagonal. Hur har det gått för dem då? Jättebra. Nej, jag tycker de höll fina tider, höll syftet med passet, så jättebra. Ja, en liten där. Tack. Varmt. Nu får vi. Ställ en massa svåra frågor. Nej, det var inte ens svårt. Freddy Kalas. Ja. Vad är det? Ja, vem ska vi plocka ut där? Jag har tvingen. Är det här filmas där nu? Ja. Okej, okay, ja. Där kan du också stanna. Okej, okay, ja.